Ja, jag är här. Hallå? Hello, Pio. Ja, hej. Hi. Do you speak English? Jag förstår. A little bit English? Ja. Hi, Ronald Green calling you from RB Options, the trading house. How are you doing Lätt today? Good bekant. morning. Var det du som ringde och pratade om det här förra veckan? Say it again, from RB Options, the trading account. Just open it online. Just det. Var du sa att du ringde ifrån? Sir, do you speak English? Ja, det låter bekant, men jag är inte helt säker. Är det här någonting som du tror kan passa mig? I cannot understand you, sir. What language are you speaking? Men jag hörde inte riktigt det där sista. Kan du ta det igen? You speak in Switzerland, like Swiss? Or English? Nej, men det hörs väldigt dåligt. En gång till, tack. Är volymen på din telefon möjligtvis? Yes. Do you speak English a little bit? Ja, nu hörs den bättre. Jag vet inte vilket var det kan ha varit, men ja, det var bara tillfälligt fel eller något. What language are you speaking, Pio? Det, vilket företag sa du att du ringde ifrån nu igen? Uh-huh. Okej. Ja, saken är den att jag har tackat ja till erbjudanden över telefon förr och det var kanske inte så klokt. Så man blir lite paranoid när sådana här telefonförsäljare och sådana personer ringer. Men jag undrar, finns det någon sån här ångerrätt om man ändrar sig senare? Pio, can you hear me? Hello? Ja, det låter ju rimligt. När man säger det på så sätt så blir det mycket mer vettigt.